Ja, där lägger vi så här och välkommen tillbaka till en helt ny GTA-video på vår kanal. Eller på våra kanaler. Hallå! Så, det är och polisen blir dödad, ja. Nice. Vi kör... Explosive challenge. Inga mackar, inga vapen. Och inga bombs. Inga poliser. Nej. Så, då kör vi. Och inga vapen. Ja. Vi ska vänta lite innan. Ni får inte börja krascha än. Ni får börja nu. För nu tar ni om så att... 10 minuter har vi på oss att springa så många bilar som möjligt. Ja. Yes. Om vi börjar med en likadan i början. Ja, jag failade det där hoppet helt. Ja, jag med. Helvete. Inte svära. Ja, men förlåt! Det blir automatiskt. Kan det där räcket försvinna någon gång så är det underbart. Nej, helvete. Så känns så. Just det, vi körde den innan här. Och då vann Ronja. Alltså det var klockrent. På sista sekunden, det var så 3, 2, 1, BOOM! Och jag bara... Det går inget bra för mig. Jävla träd som räddar mig där. Kommer lite bildelar. Men alltså, vad fan? Oj, förlåt, jag ska inte svära. Det kommer bra på mig nu. Jag vet var jag ska vara någonstans. Har någon sprängt den? Nej. Men jag... Nej, åh, det där var ju så nära! Det är ju perfekta stället, men... Ja, om inte bilen spinner upp... Kom igen då. Nej, där, Ragge. Då var Ragge 1. Så, och nu behöver jag inte ta samma bil. Så att jag fuskar inte när jag tar en annan bil. Ja, nu kommer brandbilarna här. Den ska vi inte så. Jag tänker inte ta en sån här. Det var den som kostade mig vinsten förra gången. Vadå, en brandbil? Nej, en safari-bil som åkte för bredvid. Ja, okej. Nej! Åh, jag åkte på landa. Klappen. Nej, och så landar du. Så, vi tar den här hippa. Då har man. Jag landar fel. Men det är bra. Nej, det är inte alls bra. Just det, är Tobbe som har vant på sig för att han nästnade en bil. Fick en bounty på sig. Va? Så. Du har bounty på dig. Nej. Jo. Ja. Alltså jag landade liksom exakt på huven. Och sen taket, man bara... Nej, jag var dutta i. Oh shit, hur ska vi göra det här? Jag hatar muskelbilar för mig nu. Ja, men... Ja, det gjorde jag sen förra inspelningen. De går ju inte. De tål ju lite de jäklarna. Yes! En bil till mig! Det här, nu är det spännande. Vadå då? Nej, jag var bara dunk! Så bara... Nej, men skojar du? Hur kan jag lyckas fastna här? Alltså, mina bilar brukar ta mer skada i Soul Races när jag inte försöker spränga dem. Mm-hmm. Så när jag försöker springa. Ah, nice, nu glider den tillbaks. Ja, vad han spelar. Oh, jag tror inte att det här är en muskelbil, men jag hatar den. Nej, nu ska vi se om vi hittar något riktigt bra ställe här. Två bilar till mig! Ja, du har hittat något superställe. Och skitbra bilar. Det är typ så här, bilar som typ så här, de köpte det för så här, under hundringen och bara, nu jävlar. Kanske det. Jag måste kolla vart du är på kartan. Nej, är du? Jag är uppe vid de fattiga. Nej. Jag lovar att du tar dem och så sur. Ja, nice! Det var ju så här Simon Vehicle. Men oh my god, vänta, det måste vara inga läster. Den här bilen är ett under att den är hel. Hur? Ja, alltså... Nej, det kommer polisen! Svara, Lisa! Så, tack. Och så jag tänkte att du skulle landa på taket. Alltså, ni som har kollat min video, det här är helt insane. Jag vet inte hur många gånger jag har hoppat här och bara... Så att bilen är typ helt sönder. Det går knappt att köra upp för backarna med den. Men nej, den ska inte spränga. Alltså, den bara... Nope. Nope.
Ja, men det är samma sak för mig. Jag hoppar Jämligt. Lite överallt. Okej, då har Ragge och jag två bilar och Toba jag noll. Har noll, för att den här jäveln vill inte sprängas. Nej, den där. Nej. Så och ni som han... tittar på min video säger att men du är dålig, du måste åka upp för bergen och så. Jag vet, men alltså den här orkar ju inte ens. Den här. Så sprängs nu då. Nej. Ja, så landar jag på taket och bara, nej. Toba, är det du? Tyst. Jag hoppar ner från de här jävla bergen och bara, nej, de vill inte. Ja, what? Nailed it. Nu har jag två bilar och Ragge har tre bilar. Kom igen då. Men nej. Jag har tre bilar. Alltså du vill inte, varför bilar. Vill du inte för? Jag tror det så. Det kommer stå i redigeringen sen i alla fall. Jag tror vi står lika. Ja, det gör ni. Okej, då står det 3-3. Ni står lika, det är 3-3 mellan er. Och Tobbe ligger. Ja, tyst nu. Tobbe ligger kvar på nollan. Men alltså, kan du sprängas då? Så det här är inte kul, det här går skit. Ni hittar ju perfekta jävla ställena. Nej, vi hittar dem. Jo, det gör ni. Nej, det gick bra. Oj. Nej, det gick inte bra där. Där har vi en sån där till bil. Bra där. Vänd om då, vänd. Jag ska bara kolla hur det står till med tiden. 3:49 kvar. Ja, det är bra. Sprängs nu då! Tack! Ja, Tobbe är med innan. Det var en. Vad hände där? Jag landade på taket, men han svängdes inte. Men Ragge... Vänta, nu har du fyra bilar... Nej, fem bilar och jag har tre bilar. Fyra. Ja, oh, nice. Jag sprängde ut en bil som inte ens var min. Nej! Åh, jag fick... Alltså, jag har sprängt så många bilar som jag inte setar just nu. Ja, det har du. Varför är du så dålig för? Ja, då är man ju awesome. Ja, nej. Precis. Det var dålig. Så hur lyckas du med det, med Ask? För att jag hoppade och sprängde två en millimeter framför en två. Annan bil. Och sen sprängdes den framför en annan bil. Så att alla bilar här står på eld. Det bara sprängs och bum, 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 bum. Vänd om då, bilfan. Oj, förlåt. Ska man få stopp? Nej, jag har snuten efter mig. Skit. Stopp. Här. Jag har också snuten efter mig nu. Hej Ragge, du och jag är på exakt samma ställe. Jag hoppar. Åh, vi hatar den här bilen. Hur långt är det kvar? Ja, nu kommer jag för roligt tid på det här. Jag ska kolla det. Två minuter, okej. Okay. Wow, vad händer där? Tre. Och hur många har jag? Fyra? Nej, men inte polisen! Jag kan inte ringa Lester heller, jag vet inte riktigt vad jag ska göra. Nej, tre bilar. Vad är det för att se vi nu då? Hon kommer upp ju. Men, varför kör... Men det är inga spåra gubbe då! Men alltså, är du helt dum i huvudet, kvinna? Alltså, Ragge, vad fan? Men alltså, det här är ju rena kaoset. Så, tack, din bil ska jag ha för det var lite... Nej, fuck life. Okej, okay, nice. Glöm inte att trycka på tummen för mer GTA. Jag hatar att spela, så hörs vi nästan. Hejdå. Nej, Tobbe! Det där var så sjukt lågt. Nu, äntligen! Ohoho! Nu har jag fyra bilar. Och jag har fem bilar. Men, jag vet inte hur många bilar Ragge har. Jag har fem, har jag sagt. Fem? Nej, bra kört. Och jag blev påkörd av en bil. Men alltså. Hej Tobbe. Tobbe, vill du se en riktig mästare gör? Nej. Det gör jag inte alls det.
sektionen. Nej! Och så sprängs den inte för den studsar inte på kant. Studsar inte på kanten. Amen. What? Vad gör du? Du sitter fast i min bil! Tack. Nästan att jag skulle spränga det där alltså. Det får du inte. Kan så, man inte med en bil tror fyra? Du? Fyra bilar har nu. Där. Okej. Okay. Okej, fyra bilar fick jag. Så, ja men då får ni köra en duell så kör jag här. Okay. Duell, 2 minuter. Ja, kör. 3 minuter får ni. Okej, 3 minuter. Jag kanske kliver bort någonting, jag kanske snabbspolar lite, jag vet inte. Är det den första som spränger en bil på... Ja, det skulle vi kunna köra egentligen. 3 minuter. Okej. Okay. Mm. Okej, okay, nice. Då så vinner Tobbe lätt, så att... Nej, du, det är inte nej, det är inte säkert. Du vinner. Jag sitter fast. Jo, men jag har en jävla muskelbil. Det här kommer inte komma. Ja, men du... Du vet inte vad det var, Inge. Nej, Ronja vann. Ja, då tänker jag att jag ska avsluta den här videon med att spränga en till bil. Ja, om så har jag alltså Tobbe, ser du det här? Mm, men du sitter lite fast då, va? Ja, samtidigt som jag har 10 000 poliser som skjuter på mig. Ska jag hjälpa till? Skjuta på det. Oj, så får vi säger hej då. Ja. Vänta, hörni. Tack så mycket för att ni kollade. Glöm inte att tack så mycket för att ni kollade. Glöm inte att trycka på tummen upp för mig GTA och kommentera något fint här nere och kanske ja, kanske tips på nyare eller hur heter det då? Nya challenges. Så syns vi och hörs vi i nästa video. Ha det bra. Hej då. Ja, nu har de kört sitt intro eller outro så då kör jag mitt. Glöm inte gilla, kommentera och hoppa på bussen. Prenumerera så får vi en polis bakom mig. Nej, jag har fastnat. Ragge. Men hallå, vet du vad du gör redan så att oj, nu dog jag. Bra, det var så, hej då. Hej då.